Okej. Hej, vill du förhandla med mig? Okej. Jag lever! Jag önskar jag vore bland de ondaste killarna i världen. Hej. Hej, jag är din nya assistent. Jaha. Har du hittat någon kraftkristallen? Nej, men jag jobbar fortfarande på en. Okej. Du vet att kristallen trollas fram av sig själv. Hej, behöver ni den här kristallen? Ja. Bra. Kan jag bli din nya assistent? Här ondaste kille i hela världen. Okej, du får det. Lägg in den i skyddsrummet nu. Okej, så. CIA now. Heads up now. Okej, jag ser fram emot det här. Jag har alltid velat äta fängelsemat och jag har alltid velat typ av i fängelset och nörda ut och sen ska jag spela krigsspel, men det är ju inga spel där. Okej, men vem bryr sig? Jag ska vara isolerad. Jag följer med. Yippie, jag ska till fängelset. Woo! Okej, följ med då. Ja, det här suger. Jag har inte gjort något på 2 hela minuter. Jag var exklusiv. Men du är på finkan. Så här finns inget Xbox eller PlayStation. Men de andra skurkarna i andra ställen, varför de har det? Ta den på för det! Tänk nu! Nej! Den sköter som i din feta huvud! Det är för du suger! Vadå? Du är inte för fan suger! Har vi sett din förstörare i världen misslyckas? Det här suger! Jag hatar det här stället! Du är en idiot! Och jag hatar hela det här! Jag tror jag rymmer! För... Hur ska du kunna rymma från världen? Så här din idiot. Just det, från bomben i fickan. Den köpte jag på Blocket för 2000. Den kan demonstrera hela...